Bilderna på de svenska spelarna på isen i Vänersborg säger egentligen allt om hur tung den svenska förlusten kändes. En av de tyngsta var det. Vi är hemmaplan och bra stämning och en bra fest. Och, ja, vi gör en ganska bra match tycker jag ändå. Liksom, leder med 4-2 och 5-3 i andra halvlek. Och ett riktigt skitmål till 5-4 som gör att de är inne i matchen igen. Och, tyvärr så ger vi bort det på något sätt. Jag vet inte hur jag ska sammanfatta det. Det är rent ut sagt skit just nu. Enligt både experttips och formkurva så var ju tanken att Sverige skulle vinna guldet idag. Och länge såg det riktigt bra ut. 3-1 efter första halvlek och med kvarten kvar. Sävström. Ja då, Edlund. Åh vad läckert! Kristoffer Edlund med sitt andra mål i VM-finalen. Kvarten kvar, 5-3. Svensk guldsmak där och då, men ryssarna hade inte gett upp. Först 4-5 och sen med dryga minuten kvar kom chockkvitteringen efter hörna. I förlängningen sen så var det inget snack. Ryssarna var det klart bästa laget och frågan var bara när avgörandet skulle komma. Efter 111 minuters spel var det Almaz Mirgasov som blev guldhjälte. Hans tredje mål i finalen och Ryssland försvarar sitt guld från i fjol. Nu då? Vad gör ni nu? Nej, ingen aning. Ingen aning.